Oj, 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 vilken laddad Tesla-vecka det har varit. Ett otroligt händelserikt veckoförlopp som vi har upplevt i den här aktien Tesla, som berör otroligt många människor. Det tycks vara lite av en sån där vattendelare. Några som verkligen förstår potentialen i företaget Tesla. Det förändringsarbete de gör, snudd på revolution, men sen är det några andra som ser Nedsidan i aktien. och Det är kanske det här man behöver hålla lite separerat. Vad är bolaget och vad är priset, alltså aktien? Ett fantastiskt bolag. Behöver inte alltid bli en bra investering om det inte är ett okej okay pris. Men tillbaka till Tesla. Vilken upp och nedgång. Vi hade en fantastisk kursrusning så här tidigt in i veckan. Och det är egentligen inte centrerat till veckan, utan det har pågått under en längre period. Men nu tycktes det verkligen nästan gå upp i taket och lite till. Och sen så blev det kraftig kraftigt tillbaka-slag därefter. Men nu har vi åtminstone haft en relativt positiv utveckling över veckan. Så här på fredagen undrar man ju då hur veckan ska stänga. Men otroligt laddat. Tar vi och kikar lite längre så ser vi att det här är inte är en veckoförteelse utan Tesla-aktien har verkligen bubblat till. Och nu kollar jag bara årsskiftet, men tar man ytterligare lite längre tillbaka säg tre månader, sex månader, så pekar det ännu mer uppåt. Och det här gör ju att många får upp ögonen, många kände till bolaget sen tidigare, men när det blir en sån här ganska snabbt eskalerande aktiekursutveckling, ja, då lockar det ju gärna för att det finns potential till avkastning här. Och sen då när det går så otroligt snabbt blir det ju än mer intressant. Och just på tal om potentiell aktieutveckling, så ser vi här bara tillbaka till årsskiftet, så hade vi en kraftig uppgång. Vi var uppe på 900 dollar per aktie, en bit över det där faktiskt, vilket många egentligen om man frågade vid årsskiftet förmodligen tyckte var kanske lite orimligt högt pris. Men sen fick vi se det och vart det här slutar, det vet vi ännu inte. Men det var en uppgång på ungefär 100 sedan årsskiftet. Sen föll det tillbaka visserligen. Men aktien har det handlats en hel del i för att det har gått så fort. Men när man också har såna här kraftiga rörelser, ja då lockar en del hävstångsinstrument investerare. Och då finns det ju de här bull och bear-certifikaten. Nu har jag tagit gånger tre i hävstång, alltså för varje procent tre i utfall, det dubbla. Är det en bull så är det ju positivt när det stiger, är det en bear så är det positivt när det faller. Man kan ju se här i det här Bull-certifikatet så hade vi en uppgång på närmare 700%. Och någon som är lite snabb då i huvudräkning som såg att det var 100% i förra bilden, hur kan det gånger tre bli 700? Och det blir en sån här liksom nästan snöbollseffekt med de här bull och bear-certifikaten. När det är många ganska snabba och kraftiga kursrörelser på varandra så får utvecklingen en snudd på ränta på ränta-effekt. Haken är ju just att det också sker i den negativa utvecklingen. Så tar man motsatsen, ett bear, Tesla gånger tre, så ser vi att den har sedan årsskiftet i princip eliminerats nästan helt, 95 ner. Så att de här starka och snabba kursrörelserna det lockar ju en hel del och gör ju att en hel del också vågar ta kanske ännu lite mer risk. Här finns det ju anledning att kanske bara lyfta ett, ett finger och säga att, ja, se till att vara påläst åtminstone och vara införstådd med den här typen av instrument innan man investerar. Just förstå effekten med hävstång, både för och nackdelarna och just de här bull och bear-certifikaten, att det blir en så kallad ränta på ränta-effekt. När du har många positiva dagar i rad, men har du många dagar där det slår i båda riktningarna, så kan det äta upp delar av den där hävstången. Men otroligt intressant, en aktie som har rört sig väldigt mycket. Jag tog tidigare i veckan och sammanställde de tio största bilbolagen, ställde dem mot varandra börsvärdesmässigt och sen försäljningsmässigt. Och Tesla har ett börsvärde på omkring 140 miljarder dollar. Och jag säger verkligen omkring, här, för om veckan har visat nånting så är det att det där kan röra sig ganska fort. Så Vi får väl se vad den står i om bara en vecka eller tre. Men i vilket fall, det som är ganska intressant här är ju att notera Toyota det är den absolut största, och där är inte riktigt Tesla än. Men var en ganska snabb bit på väg dit under veckan. Men tar man och jämför med exempelvis de tyska Volkswagen och Daimler så är ju Tesla lika stort som båda de två tillsammans. Men försäljningsmässigt så ligger ju de på tillsammans omkring 450 miljarder dollar medan Tesla säljer för omkring 24 miljarder dollar, alltså en tjugondel. Och här är ju också en vattendelare. Många eh, stirrar sig blint på det som är idag, alltså det vi ser här. och ja, Då framstår inte Tesla som så där jättestort. Men någon annan ser ju potentialen och bygger för framtiden. Vem vet vad de kan åstadkomma framöver? om de fortsätter den här förändringsresan. Men då är det än en gång viktigt att ta ett steg tillbaka och reflektera över vad är bolaget och vad är aktien. Det är bolaget du investerar i Det är den som ska vara potentialbringaren men aktien och priset inte alltid de speglar de fundamentala parametrarna. Ibland så kan det vara ett fantastiskt billigt pris och ibland så kan det ju vara ett ganska högt och dyrt pris i förhållande till bolaget. Och man behöver ju ha båda i beaktande. Warren Buffett sa det bäst. Hellre ett fantastiskt bolag till ett okej okay pris än ett, okay, eller ett fantastiskt pris till ett okej okay bolag. Så att, visst, det är de fundamentala parametrarna som kanske spelar Mest roll på lång sikt, men vi får inte glömma aktiekursen och det är ju vi köper in oss. Så att eh, bara ha det åtminstone i bakhuvudet. Det var Tesla. Nu öppnar ju snart marknaden, den amerikanska marknaden. Då får vi se vad den här fredagen har att bjuda på. Och sen får vi väl se vad Tesla leder till framöver. En sak är säkert. Det berör många vattendelare och det har varit kraftiga kursrörelser. Nu tar vi och fortsätter att kika på det där. Jag säger lycka till med investeringarna om du nu investerar eller om du sitter och bara väntar. I vilket fall, otroligt spännande att följa. Vi ses framöver och trevlig helg.